God morgon. Kör vi en avsnitt till på videobloggarna nu då. Och detta blir väl eventuellt sista då innan GP. Vi får se. Men hur som helst. Solen skiner idag. Igen. Idag skiter jag inte i det lika mycket. Men jag är fortfarande jävla sliten, så jag skiter i det till största delen då. Jag vann ju Better Body Challenge. Jäkla kul. Riktigt bra show. Och riktigt, riktigt bra anordnad tävling. Så den kan verkligen, verkligen rekommenderas. Det som vill upp och tävla nästa år. Hade raka domarätter. Så du säger att jag var solklar faktiskt. Det var jäkligt skönt. För GP nu blir ju en tuffare tävling och mer folk som jag ska tävla mot då. Så hade jag kommit in topp 3 på GP, så hade jag ju varit supernöjd att få avsluta med det då. Men det är det jag är ute och filar på nu och försöker få till de sista bitarna att man blir ännu vassare då. För jag gick upp vad blir det väl, en 5, 6, 7 kilo rätt snabbt där då. I och med att vi käkade ju, carbade upp mycket. Sen blev det ju Ben & Jerry's bla bla bla. Ni såg ju en del av dem, men ni missade våfflorna hos Askers föräldrar på kvällen. Jag skulle ju filmat med, men jag var så exalterad på att äta dem, så det bara allt gick ner så jävla snabbt där då. Så tusen tack till dem för våfflorna med då. Men vikten har gått ner där nu. Och allting börjar stabilisera sig. Men jag har fortfarande en del vatten mellan muskler och huden med. Så man känner sig liksom inte riktigt i form ännu. Så det är sjukt vad snabbt det kan gå. Från att vara i form till att inte känna sig i form. För jag drack ju väldigt, väldigt, väldigt lite på 3 dagar. Sen när du börjar dricka igen också då, det är saker att du kan äta nästan hur mycket som helst, det är ingenting. Men när du väl börjar dricka igen, då börjar kroppen hålla på allting. Så då tar det faktiskt 1 eller 2 dagar innan man börjar pissa normalt och vikten börjar stabiliseras igen då. Men i alla fall, lite mer update kommer nu i veckan här då. Och det är nu tisdag idag. Och det är nästa lördag, inte nu på lördag men lördag efter, så tävlar då i Malmö, Skåne då. Så, lördag idag. Precis en vecka kvar till Sweden GP. Och jag är redo. Både mentalt och ja. Eller jag vet inte hur jag ska förklara det, för jag är så extremt sliten nu, så att allt känns som en, som man går i en dimma bara. Jag vet inte om jag hade klarat med en vecka det till. Nu är jag liksom helt slut. Men jag ser fram emot nästa vecka. Riktigt, riktigt taggad på att se ni en gång till. Efter vinsten på Better Body Challenge. Men GP blir ju givetvis en mycket, mycket, mycket tuffare tävling. Och mycket mer folk på tävlingen också. Så jag ser fram emot att toppa formen. Ordentligt inför denna tävling. Det är väl omkring 10 klasserna då. Från lite olika länder. Det är en GP-tävling då, så är det runt om i Norden och Östeuropa. Och, vi får se. Ganska kommer. Men vikten är väl ungefär som det var dagen innan invägning inför Better Body Challenge. Så förhoppningsvis så är det på grund av att lite mindre vatten i kroppen och givetvis tappat lite fett.
För det är ju det som är målet, att vara i bättre form och hårdare, torrare, allting där då. Jättenöjd över formen vi hade sist. Men det kommer inte vara bra nog på Oslo GP, utan där behöver vi vara lite bättre. Men när man fortfarande är så, är svårt att säga det själv bara, men bra som jag faktiskt var på Better Bodies, så är varje procent en stor skillnad då. Så är ju bara ett par procent bättre, 5% bättre, så kommer jag vara nöjd. Och jag ska passa på att säga, det sa vi inte sist då, för det hann vi bara trycka i oss. Ni vet att jag har tjatat om kebab. Så vad vi gjorde efter Better Bodies Challenge var det första vi gjorde, gick rätt till kebabhouse, blev lite förvarnade på att vi inte skulle dit. Men jag är så jävla hungrig ändå, så vi bara rätt ner på kebabhouse. Jag ville ha min kebabpizza, blev ingen kebabpizza, för de hade inte kebabpizza där. Jag tänkte, ah fuck it, en kebabrulle, det går ju helt fint. Jag har ju inte ätit på 350 år ungefär. Beställde en kebabrulle. Och fan, vidigaste käket i hela mitt liv. Jag hade hellre ätit min jävla fucking pangasus. Det här var alltså en rulle, kebabhouse mitten i Oslo, i Stockholm sitter där då. Det var dränkt av lök, så det var packat med lök i den. Såsen var typ någon typ fil, vad heter det? Filyoghurt eller något där. Och så fick jag en sån här röd sås på som jag inte vill ha. Och efterfrågade inte heller. Så jag plockade upp den. För att plocka ut godbitar så att säga. Och ta mig fan, så hittade jag nästan ingen kebab det heller. Kebabhouse Stockholm. Fuck off. Så nu när vi åker ner till Malmö. Då ska vi faktiskt lägga ner oss och hitta en pizzeria den här gången. Som har kebab. Bra kebab med. Det tror jag de har inne i Skåne va. Skåne kan sin kebab, det tror jag. Så jag kör väl en uppdatering sagt innan tävling. Det är den jag håller på med nu. Och släpper den här nu några dagar innan sista då. Så igen, tack för er som följer. Och er som har hejat på mig under tiden. Motiveras verkligen av det, och det hjälper. Absolut. Men nu är det bara att bita ihop. Sista, så går ni och köpa ett paket tuggummi nu och tröstar mig efter den här promenaden. Oslo GP var ju på idag förresten med då. Var där med Better Bodies. Stod i monter en stund. Jag klarade bara ett par timmar där. Så det är slitsamt att stå upp här nu kan jag säga det. Så då förstår ni liksom grejen då. Men kul att se klasserna. Väldigt bra klass på klasserna. Både bodybuilding och classic bodybuilding var väldigt, väldigt bra. Vi fick se på det. Så det var kul. Så det blir väl. Det gav mig lite motivation till att röra på sig lite grann i alla fall idag. Men på återseende så syns vi i uppdateringen.